Hjältarna den här dagen får vi väl säga. Alltså, ska vi titta på highlights? Gärna. Och då får jag jättegärna se dem någonstans. För vi ser ingenting här, Alec, överhuvudtaget. Ja, titta, nej. Nu kommer det. Fredrik Ulvestad 1-0. Det är svårt att annars referera vad som hände när vi inte ser någonting överhuvudtaget. Men Fredrik Ulvestad satte dit 1-0 väldigt tidigt och satte antonen på den här matchen. Och det hände så mycket grejer i den första halvleken. Djurgården fortsatte att mata på här. Väggsituation och sen stannar han upp, Simon Strand, och så springer han in i ryggen. Vi ser här på väggen, den är att han får den. Simon Strand bryter den jättebra och så ramlar han. Och då säger han någonting och så kör han knät i ryggen där. Vilket gör att Adetinac blir arg, jagar honom. Det känner han av, stannar och lägger sig. Hur kan det där vara utvisning för mig? Det är obegripligt. Men, får man göra då? Springa in med honom på det sättet? Nej, men det är ju inte utvisning. Alltså, han är ju lite för heter Adetinac, det ser vi ju framförallt efteråt och så. Men just när han springer och jagar så gör han ju inget fult på honom. Han springer bara in i honom. Så att gult kort kunde jag ta det, men absolut inte det. Rätinen har tagit ut i alla fall. Elfsborg försökte komma till en kvittering. Pavel Cibicki på det där sättet dök upp med fin räddning av Bortveit. Djurgården då? Jo, de skulle göra 2-0 efter den här situationen som är väldigt omdiskuterad också. Börjar Turay gå omkull? Straff eller inte straff? Nej, men är han på där så är det utanför. Så att jag tycker nog att han är på lite, men där utanför så borde det vara i frispark istället. Ja. Och Ulvestad, mål nummer 2 för norrmannen fram till 2-0 då, logiskt nog. Och sen så var det ju en kamp för Elfsborg här för att lyckas komma till någon reducering överhuvudtaget. Cibicki med frisparken här, över. Och han skulle fortsätta skjuta den gode Pavel, han gick på en hel del skott. För man skapade inte jättemycket chanser i annars, det var de här. Ja, men en liten skott utifrån, det får man ju släppa till som Djurgården, den 2-0 och man ligger jättebra hela vägen, så skott måste man släppa och ibland kan de sitta om det är världens träff, men det ska mycket till att sånt där går in. Det är bra skott, men det går inte, det är för långt i avstånd.